välkomna till den sista listan för säsongen. Som ni hör så är det ingenting att sörja över, utan vi ska fira. Ni får vara tysta nu, hörni. Alla mina gäster som har kommit hit, vi är på Melody i Stockholm. Vi ska alltså fira den sista listan, fast det är bara för den här säsongen listan kommer tillbaka. Och det gör vi med en liten tillställning så här. Så ni som sitter där hemma, röj undan soffbordet och känn att ni är med oss. Vi börjar den här listan med tre stycken som är på väg neråt. Och det är Sator, Peter Lemark och Tone Norum. Som såg vårt sista bubblaprogram för säsongen i fredags så såg ni säkert en grupp som jag snart ska presentera. Men först ska jag avslöja att i höst så är ordningen återställd därför att bubblarna kommer finnas med i listanprogrammet. Precis som det var när vi började för 3 år sedan. Men nu är det alltså dags för dagens första nykomling och det är skånska oemotståndliga The Sinners! Roberto, hur tror du att det går för Sverige i fotbolls-VM? Är vi på TV nu alltså? Ja. Okej. Faktum är att jag har ingen aning om fotboll överhuvudtaget. Jag vet ingenting om fotboll eller någonting alltså. Vet inte ens var VM går? Förmodligen Italien då. Det måste vara Italien. Men ni ska inte till Italien och lira någonting? Nej, Robin Räs uppträder. Jag vet inte. Snart. Alldeles snart. Men inte än. Inte än. Du, Micke. Hur tror du att det går för VM i för Sverige VM fotboll? Fotboll. Ja, Glenn Hussein är med. Då kommer alltid komma nick på höger ytten. Och självklart kommer det svinbra. Hej. Ciao ciao. Italia med Aftershave och svenska fotbollslandslaget är nya på listan och det lär bli en landsplåga. L'ora di andare ai mondiali. Si accende una stella per noi. Ja, vägen mot VM är klar. La strada è lunga e difficile. Vi satsar och tar nya tag. Rom blev evigt på en dag. Ciao, ciao Italia. Här är vår lag. Nu är det vi som ska göra att nå målet och gå till final. Ciao, ciao Italia. Min skren och vi. Och broder Nacka som i himlen lev. När Nordins ulle blandar och ger. Så Rappelli och Ren, Jonas Tern och Hussein blir så bra. Ciao, ciao Italia. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Så, hur tror ni att det går för Sverige? Kanon. Alldeles utmärkt, det är jag helt övertygad om. Talisman, vad ska ni göra i sommar? Turnera, Sverige, folkparkerna. Men idag blir det gravöl. Det gäller att hålla tungan i rätt mun. Rätt i mun menar jag. Särskilt om man vill bli rapstjärna. En som hanterar konsten är allas våran Papa Di och Ain't No Stopping Us Now! Oh no.
mercy, mercy. Nobody in your party, party, party. Oh, Lord of mercy, mercy, mercy. Oh, no, wait, now come. Follow me, follow me, follow me, follow me. No, wait, damn. Ain't no stopping us now. Entertainers on the microphone, spreading positive vibes to each and every one. It's dark and smoking hot. I love the atmosphere. It's a feeling I know you can't get elsewhere. When I'm in a sound, I'm always having a good time. Dancing all night to the drum and the bass line. The sweet sensation is so hard to describe. You must be in the dance or yourself to feel the vibe. Well, if you wanna know what reggae music is about, go to our sound system and check it out. Police officer, please give us a chance. Leave us alone and don't raise the dance. Because what we want is entertainment, yeah. We don't want no disappointment. Ain't no stopping us now. The reggae bumps will visit take over. Ain't no stopping us now. The reggae bumps will be rule all over. One man like we bust that you're rolling like a boom. We're the first MCs to track microphone. A new style created by Jamaican MCs. It's spread to the States in the 70s. The chain is tight, the accent is cold and right. But it all started in Jamaica. I want you all to know that. No one mix the two sides into a perfect blend. The ragamuffin hip hop is here, my friend. And you feed up and I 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 feed up and ragamuffin if I rule all over. Rule all over. Cut the ragamuffin style, take over. Sing. Get ready for some speed rapping. Now, listen. Missing up on top of the video, missing up on top of the version. You should have seen me in the dance with the microphone in my hand. Nice it up, play one, but I'm bad, and nice it up for everyone. No one of the people love me, no one of the call with the dog. But when you're slim, when you're fat, when you're white, or you're black. So when you're in the back of a feeling pop, you're off around. Vad är det som är så bra med den svenska sommaren? Ja, det är de fina, ljusa sommarnätterna. Glass. Grönt. Va? Grönt. Grönt vad? Grönt gräs. Tycker du? Fiske. Hörrni, det går ut för er med Oh I Like It. Den går neråt idag. Tre, fyra. Jag är en tandborste, tandborste, här kommer jag. Jag gör tänderna rena. Jag borstar och jag borstar och jag borstar var dag. Jag gör tänderna rena. Okej, troll går neråt på listan idag.